mött Jenny Trashville här. Ja, jag tror jag ser henne. Här står hon och röker en tag. Hallå, ja. Hur läget? Det är bra, hur själv? Ja, det är bra. Gud vad fin du blev på närbild. Ja, jätte, verkligen. Ja. Jag ser alla mina filmer, eller? Mm, porsnasket. Pormaska. Mm. Större horar. Samma köp, 20 kronor. Jag vill ha en hörsmacka. Mums. Det är jättegott med hörsmacka. Mangalaga. Ja, men så här kan det se ut en dag inne i stan. Filma mig, filma mig! Filma mig, filma mig! Vad har du gjort för något? Snygg du är. Käkar du jackan nu eller? Nej, den är gammal, men jag ska köpa en likadan fast blå. Okej, okay, jag är bara 14 år. Det var jävligt schysst när det är lila till det gröna faktiskt. Ja. Men skorna vet du fan alltså. Jag skojar bara. Jag skojar ju bara. Ja, men jag fick en jävla resa. Det var hut alltså. Hej min lilla kummin. Kumminburk. Kumminburk. Har du ätit kummin idag? Nej, jag äter jordgubbar. Ja, ah, vad gott. Vi måste äta något. Ska vi äta någon sallad eller? Jag är på diet. Ja, det är jag med. Kanske, eller lite grann bara. Du får se. Du får se. Precis. Fläska på med röven liksom. Ja, men precis. Hur är det med röven? Det hänger. Nej, men jag har gått ner några kassa tror jag. Men det är fortfarande hängig. Och så har du en sån här kesoprickar i den. Den är så här helt skrovlig. Celluliter heter det. Alla kvinnor har det, eller de flesta. Ja. Hellre hängröv än hängpung. Nej, jag älskar hängpung. Man bara... Där är vakterna. Kan du gå fram? Kan jag gå fram och fråga om de har hängpung? Absolut. Kan jag få din hängpung i ansiktet? Kan du tibäga mig? Vad har du för tesort? Vi ska gå vidare här mot stans innekretsar. Ska tjacka lacka. Så skadat. Jag egentligen skulle vilja ha en ny jacka, nya skor och ett nytt liv. Hur gör man? Hej, har du ett nytt liv? Saliv. Har du saliv eller ett nytt liv? Här har vi en. Korvmackan. Oj, här kommer någon med en celluit tänkte jag säga, men det var en fiol. Eller en cello. Ja, nu jävlar det grönt. Det är här det händer, vet du. Det är här det händer. Nu blinkar det grönt här, ja. Ja, så kan det vara, vet du. Nej, men vi lämnar över det. Så kanske vi återkommer sen, då. Det är ju ändå, trots allt, en vårdag och det händer grejer, liksom. Så vi hörs. Hej. Hej då.